Being very serious, right? Oh, I'm on cam now. Mm-hmm. Let's roll. Den sak jag brinner för mest ändå är väl mitt skrivande. Man kan skapa så här andra världar. Och det gör, alltså skrivande är en av de få saker som är väldigt olimiterat för det första. Du kan göra vad du vill. Det är inte konsumtion på det sättet. Alltså, det förstör ingenting. Det är samma som med musik. Alltså, det är bara berättande och ge och ta. Det är också skönt eftersom jag är lite osäker på exakt vad jag vill ta min kreativitet. Även om mitt största mål är att skriva en bok. På Bergs reklamskola i Sverige, där jag gick, så gjorde jag och en kille som heter William Wallgren vårt examensprojekt var att göra en doft, en parfym helt enkelt. Och jag kände då att jag inte ville göra det här reklamiga, så jag och William kom på att vi skulle applicera olika personligheter till parfymerna istället för att ge dem dofter. Så jag ville ha den här mystiken kring dem, men så skrev jag, istället för dofterna då, så skrev jag historier om dem. De här dofterna sa i princip allt. Det finns ett quote av Andy Warhol som är "Art is anything you can get away with." Och det tycker jag är rätt bra, för det är verkligen så. Alltså, kreativitet och konst är allt. Och jag skulle aldrig kunna utesluta det från mitt liv, för då skulle inte jag kunna vara med i mitt liv.